Hej, Hasse Olsson här. Nu är det juli månad. En del har kanske redan haft semester. Du kanske har semester eller du kanske precis ska börja din semester. Oavsett vilket så tog jag mig en vecka här under sommaren och började fundera på vad jag ska göra för någonting. Hur jag vill utvecklas och vilken person jag vill bli. Jag tror det är en god investerad sak att göra för oss alla. Att ta lite tid och fundera på vem vill du vara? Vad behöver du utvecklas inom? Och hur bra är du villig att bli? Ta den tiden och fundera igenom det om du får möjlighet. Jag upptäckte när jag funderar på de här sakerna att det jag vill uppnå och den jag vill bli, det kommer att ta lång tid att uppnå. Jag uppskattade det till 5 år. Och jag måste erkänna att det kändes nästan som för lång tid. Men det vore ju dumt att låta bli bara för att det tar tid. Jag funderade så här. Om jag gör detta så tar det 5 år. Hur gammal är jag om 5 år? Rätt, 5 år äldre. Om jag inte gör det, hur gammal är jag om 5 år då? Rätt, 5 år äldre. Därför vore det ganska korkat att låta bli och göra det som krävs för att bli den jag faktiskt vill vara. Vad kommer att hända annars? Om 5 år så kommer jag titta på mig själv och säga att ingenting har hänt. Varför det? Därför jag inte gjorde någonting åt det. Jag är fortfarande 5 år äldre. Och den insikten, den vill jag faktiskt inte ha om 5 år. Så jag tänker börja jobba med de här sakerna redan nu. Slutsatsen är enkel. Det är upp till mig om det här kommer att ske eller inte. Du kan börja med att ta dig några timmar eller den tid du behöver för att fundera igenom vem du vill vara och inom vilka områden du vill utvecklas. Det vore ju rätt tragiskt om vi skulle gå 3 eller 5 år och vi inte har blivit bättre eller utvecklats på något område. Så bestäm dig inom vilka områden du vill utvecklas. De flesta av oss är ambitiösa människor och vill bli bättre. Skjut inte upp det även om du tycker att oj, det tar 5 år innan jag är där. Det tar 5 år i vilket fall som helst. Du kommer att vara 5 år eller om 5 år hur du än bär dig åt. Frågan är om hur mycket du har utvecklats under den tiden. Som Brian Tracy uttryckte det, the price of all success must be paid in full in advance. Nästa gång tänkte vi skulle prata om hur du får ut så mycket som möjligt av din vardagliga tid. Det vill säga att de viktigaste sakerna för att nå din framgång blir uträttade. Till dess önskar jag dig en fantastiskt bra sommar. Vi hörs!